Ja, mina vänner. Fredag igen. Det är ju fantastiskt. Ja, tiden går ju så himla fort. Det är kanske mindre fantastiskt. Men det är fantastiskt att det är fredag. En till vecka vi kan lägga bakom oss. Och det är helg. Som vanligt bakom mig. Lite tända ljus. Ett glas rött. Ja, det finns inga mer klara tecken på att det är fredag. Då vet man att det är fredag. Sen har jag gjort det här programmet nu i... Jag tror att det här blir 11 eller 12 programmet. Någonting. Och jag kör varje fredag. Och vi kör ju fredagsmys såklart. Men en riktig fredag, en fredagsmiddag i Sverige, så är det ju tacos. Och ni undrar säkert, det har gått 11 veckor, varför inte har du inte gjort någon tacos? Nej, jag vet inte faktiskt. Det är skitkonstigt. Idag är det tacodags. Jag ska göra tacos. Taco är ju en typ av mexikansk snabbmat och det ska gå fort att göra. Och det går fort också när jag gör det. Jag har inte så många ingredienser eller så många moment, vilket är ganska smidigt. Man kan sätta sig i lugn och ro och avnjuta middagen ganska snart efter man kommit hem. Jag kommer göra på kyckling idag. Jag kommer göra en salsa. Jag kommer göra såklart en guacamole. Jag kommer... Det är ungefär det. Sen kommer jag vrida ihop det där på slutet. Och ta fredag kväll. Jag tycker att vi drar igång nu faktiskt. Så att ni får gå vidare med er fredag kväll och ha mys. Precis som jag ska ha. Först... Den obligatoriska skålen. Fredag. Fantastiskt. Ja, nu undrar ni säkert vad dricker. Ja, jag säger att det är husets vin. Det är som att jag skulle ge eget vin. Det har jag inte, men det är mitt. Eftersom jag har betalt för. Sätt igång med salsan. Arriba! Till min salsa har jag en silverlök. Går ju med gul lök, röd lök, absolut. Tycker bara lite trevligt med den här vita som den här är. Så jag tar en silverlök. Jag ska ha lite lime i. Jag ska ha tomater i. Och jag ska ha chili. Och jag kommer även hetta upp den lite med lite Louisiana hot sauce. Man kan trycka upp den lite till. Jag vill att den här ska vara för att det själva... När jag steker på min kyckling med den här klassiska taco-grejen så kommer inte den vara så het. Utan jag vill ha lite drag i salsa. Det är ändå en salsa. Mitt tips. Vi kör igång och... Hacken ner löken. Halvlök. Räcker det inte? Ja, då tar jag väl lite till. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Och vill ni ha en liten lökskola så vet jag att Matgeek hade på sin kanal faktiskt hur man skar lök. Jag gör lika bra som han. Det gör jag inte. Men smakar lika bra. Jag hoppas det. Mycket bra. Kör jag. Inte riktigt men ungefär en halv grön chili. Och här får man ju liksom då smaka hur stark den är. Så man inte. Den här känner nästan på lukten bara när jag delar på den. Att, doften. Att den är stark. Nej, jag mår inte så stark. Då tycker jag att vi kör lite vidare på den här röda som jag har ligger här. För att den var lite stark. Den var inte alls stark. Och jag skulle säga att det doftas där. Men det var det luft... Paprika typ. Det var inte stark den där heller faktiskt. Men vi löser det med Louisiana. Kör vi ner lite tomater. Tomater i, lök i, chili i. Då ska vi ta i lite, och det tror inte jag att jag sa till det, men vi ska ha persilja här. Nu rullar vi ihop det lite och skär ner det lite mindre. Doften från persilja är ju inte fel. Så, hoppsan sa. Nu börjar ju... Liknar någonting. Jo, men man känner ändå lite hetta från chilin faktiskt. Så det är bra. Men jag vill ha mer så att det är nog... Tror jag att jag har den här såsen.
Nu har jag som sagt bara chili, vitlök. Nej, ingen vitlök. Vitlök. Fast det är inte silver här. Silverlök. Lite tomat. Nu går jag med limen. Och den masserar lite för att få ut med det gamla, gamla knep som alla vet om. Så. Sen trycker vi ur den här. Om det skulle vara någon kärna. Jag tror att det var den här. Fy. Fan. Vad gott. Jag måste hämta en handduk. Otroligt klantigt att lämna utan, eller stå här utan handduk, jag vet. Otroligt gott. Lite salt. Och sen lite, här går det jättebra med tabasco eller vilken säkert sås man vill. Eller så hoppar man över den helt och hållet. Det kan man göra precis som man vill. Mm. Den där är fantastisk skulle jag säga. Därför så gör vi så att vi bara ställer in den här kylen nu. Så får den stå där tills för servering och vi går på guacamole. När man köper avokado, det är ju något så här skittråkigt. Hur många gånger, man vet ju inte hur ser det ut inne. Man klämmer och känner och trycker och man tror att man har jävligt fina avokados. Sen öppnar man and they look like shit. Ja, ni har också gjort det, jag har gjort det. Och jag kan ändå erkänna. Så de här, jag har ingen aning. Så nu öppnar vi så får vi se hur de ser ut. Toppfina. Topp fina. Nummer två. Minst lika fin. Avokado är ju väldigt gott alltså. Och själva guacamole är också väldigt, väldigt, väldigt gott. Guacamole kan du också göra på 1000 miljoner sätt. Du kan ha i chili, du kan ha i tomat, du kan ha i rödlök och du kan ha vad du vill. Jag tänker bara köra lite crème fraîche, salt, peppar och lite vitlök. Och naturligtvis lime, såklart. Sätt igång och mosa lite det här. Rulla lite lime. Börja lite sådär. Lite salt. Lite vin, inte i guacamole, men i mig. Lite peppar. En liten bit vitlök. Jag älskar vitlök. Vi lever ner lite grann. Mm. Innan jag vågar fortsätta med någonting. Då kör vi vidare. Perfekt. The guacamole is ready. Hopp, nu är han hemma. Det hörs. Det är kul. Han har varit och träna. Ja, det blir... Jag vill börja. Jo, klart vi har börjat. Skojar med mig eller? Är du hungrig eller? Ja, det blir. Det är fredag. Vad äter man på fredagar? Kött. Ja, fast... Vad äter man... Vad äter hela Sverige på fredagar? Köttbullar. Nej, de äter ju tacos. Skör ner lite paprika här och det är ju inte riktigt så himla noga. De behöver inte vara exakt stora heller. De här ska gå med i kycklingen tänkte jag faktiskt. Sen tar jag lite rödlök. Gul lök, grön lök. Och röd lök. Va? Nej. Jag tänkte att de fanns i gul. Jag menar ju gul paprika, grön paprika och röd paprika och en röd lök. Kyckling. Då har såna här små fina filébitar som i stort sett är klara. Så de behöver jag bara skära ner. Nu tänkte jag också kanske komma med något klipp på onsdagar. Att vi kommer ut med lite extra material som kommer komma. Så ni får gärna kommentera om ni tycker att det är en bra idé eller en mindre bra idé. Och det kommer naturligtvis handla mycket om mat där också, fast det kommer även vara lite andra grejer. Så skriv gärna en kommentar om vad ni tycker. Och sen vill jag passa på nu ändå här tacka Amir som har tipsat om min kanal. Stort tack Amir och jag hoppas att vi ses snart.
Och Amir, han har en kanal som heter Rätt Rätt. Jag tror många av er som tittar på mig nu följer även Amir. Och ni som inte följer Amir, börja med det. Han har mycket intressant saker där han gör och lagar. Och ja, han är ganska bred kan man säga. Fantastisk kille. Nu är det fan med dags att ta en skål, tänker ni. Ni känner mig i det här laget, det märker jag. En liten sipp. En liksom fällknäpp på väg till spisen. Det är inte långt, så vi går till spisen. Nu är pannan på. Jag har alla grejer färdiga här. De här bröden som är helt vanliga Santa Maria bröd. De tar jag tre så här ungefär. Så kommer de ju forma sig som små båtar. Går vi på med olivoljan. Paprikan och löken. Trevliga färger. Låter de här svätta av lite. Sen går jag i med kycklingen. Nu tänkte jag riva i lite. Nu river jag i alla kryddor det här så får det liksom följa med under hela resan. Om någonting säger mig att kryddorna smakar ännu mer, de får lite hetta. Lite rökt paprika. Lite salt, lite spiskummin. Lite chili, pulver. Lite oregano. Lite mer olivolja. Och nu känner man ju faktiskt att det luktar. Eller doftar. Lite taco liknande. Vi ska även gå på med peppar. Ja, men det här är väl ingen dum fredag. Ett glas rött. Barnen håller på och leker. Ena duschar, tror jag. Frun vet jag exakt vad jag har. Hon är bakom kameran. Och sen har jag er naturligtvis. Det är ju fantastiskt. Bröd är klart. Det här är klart. Nu lägger vi upp. Ja, det har blivit dags för uppläggningen. Och när man kör in bröden, då blir de ju någonting sådär, lite hårdare. Men formbara, så de blir som en stor tacos. Fördelen här är att man kan, det räcker nästan med en per person. Istället för de här små. Sen får man se vad man vill ha. Gillar de här små. De här vanliga gula små majsgrejerna, absolut. Det är, men det här blir lite roligt, tycker jag, blir lite mer, lite större. Så jag har gjort så här. Lite sallad. Lägger in en per sida så här. Ta lite kyckling. Ta lite ost, lägger det på värmen så här bara. Ost är ju alltid gott, är jättegott. Sen tar jag en lite salsa. Jag tar lite guacamole. Bryter vi några koriander. XL taco, men fantastiskt god. Och några chips. Så enkelt, men så jävla gott. Taco deluxe. Grande. Det här är stor taco. Trevlig fredag, mina vänner. Så ses vi kanske på onsdag. Ja, det blir nog nästa fredag också. Skål! Är du kvar?